Att rösta på låtsas är som att ha ett panelsamtal med bara vita medelålders män. Att rösta på låtsas är som att göra hudfärgade plåster bara i färgen likblek. Det är att göra hela jobbet men att missa hela poängen. Och det är det vi låter barn och unga göra varje dag. Rösta på låtsas. Det är slöseri med barn och deras tankar och insikter. Därför tycker vi att du ska gå med i Ungdomsval och rösta på riktigt. Rösta på riktigt. Rösta på riktigt.